jag har varmt upp, jag har bytt om. Vi ska snart gå ner och äta frukost. Och sen ska vi byta rum, för det här är inte renoverat. Restaurang vi var igår. Så det kommer säkert vara chokladfontänen där. Filmar du mig eller filmar du? Han får filma mig. Så ja, vi ska bara gå. Vi var inte på någon restaurang igår. Jo, det var hotellet. Och vad fint det var. Nu har vi typ gjort något. Jag kommer inte ihåg vad vi gjorde. Ja, jag tror inte att jag filmade det i alla fall. Jo, jag filmade lite. Vi gick en strandpromenad. Ja. Vi ska i alla fall sova nu, så vi hörs imorgon!